Hallå, hallå! Nu befinner vi oss hos Republic of Gaming och tittar in Asus senaste gamingprylar. Vi har bland annat kollat in ett par nya skärmar, en ganska speciell mus och ett par hörlurar som är lite annorlunda mot vad de brukar släppa. Men bakom mig så har vi en skärm som är lite speciell, för den har hela 360 frames per sekund, vilket då riktar sig till framförallt kanske e-sportare eller de som spelar den typen av spel. Just nu finns inte så mycket att säga om den eftersom den har knappt något namn. Den kallas nu ROG Swift 360, men det är inte klart att det blir namnet. Det finns ingen pris heller. Men om man tittar på jämförelsen, nu är det svårt att visa, men så ser man faktiskt väldigt stor skillnad på framförallt om du går på 60 frames per sekund jämfört med 360, så är det väldigt stor skillnad. Men det är även med större skillnad än 240. Så det här kommer bli väldigt spännande att se när den släpps. Den kommer släppas i år, så mycket vet vi. Och nu tar vi och går vidare till nästa pryl. När man tänker på gaming headsets, då är kanske det första som dyker upp något stort och maffigt med mycket LED-belysning. Men här hos Asus visar de upp att gaminghörlurar faktiskt kommer i flera former beroende på vad du tycker om. Till exempel dessa in-ear-lurar. De heter ROG Cetra och är helt enkelt ser ut som ett par vanliga in-ear-lurar med den klassiska haken för bättre passform. Har aktiv brusreducering och är inte trådlösa utan kopplas med USB-C till din enhet. Vilket innebär att du inte behöver oroa dig över batteritiden. Enligt Asus själva är det här någonting som många gamers föredrar. Även om de kanske i offentliga sammanhang använder de här blaffiga, stora, lysande produkterna. Om du tycker att det här med de klassiska gamingheadsetsen är lite för uppseendeväckande, så har de även en annan lite mer diskret modell. Den heter Strix Go och ser ut så här. Förutom att de har ett väldigt stilrent utseende är de här även tänkta för dig som spelar med Switch. Så alla Fortnite-spelare som är Nintendo-baserade, här har ni ett headset. De här har inte aktiv brusreducering förutom i mikrofonen. Så att om du sitter och spelar i en bullrig miljö så ska det ändå höras vad du skriker till dina lagkamrater. Prismässigt så hamnar Cetra på ungefär 1 och 2 hemma hos oss. Medan Go ligger någonstans runt 2000 lampor. Slutligen har vi den här musen från Asus, ROG Chakram. Och det som gör den här speciell är att den har en inbyggd analog styrspak här på sidan. Vilket gör att du kan, när du gamar så kan du styra nästan som med en konsol. Att du kan styra rörelsen, hur du styr bilar och så vidare. Men den har också en massa andra funktioner. Du kan välja att köra trådat. Du kan köra Bluetooth och du kan köra 2,4 GHz trådlöst. Och kör du trådlöst 2,4 GHz så har du en batteritid på upp till 72 timmar. Kör du med Bluetooth så har du upp till 101 timmar. Och förstås så kan du plocka isär den i dess beståndsdelar. Och finns det en intressant funktion här. Jag ska se om jag får loss den här. Om du håller in en knapp här på sidan och snurrar på styrspaken, då kan du ställa in DPI själv. Så att upp till 16 000 DPI och däremellan då, utan att du behöver använda någon mjukvara. Så kan du bara... Ganska smidigt. Priset för ROG Chakram kommer att ligga på 1800 kronor och den finns redan nu ute i butik.